God morgon internet! En sak idag ska handla om Tumblr. Och det kanske ni inte hade förväntat er, men det här är viktigt på riktigt. Vi måste prata om detta. Och det, är, det är så viktigt så att jag gör ett avbrott i min lilla hårdvarutekniktestvecka. Jag kommer tillbaka med, med Vector Ankis Vector, den lilla roboten och sådär så småningom. Men, men nu detta. Först lite bakgrund då. Tumblr är alltså en slags bloggplattform för vi vill säga, som, som skapades redan 2007. Den har fört den så här lite först upp som en sol och sen så har det tonat ut lite grann och sen så har den de liksom kämpat för att hitta sin plats. Den har också bytt ägare ett par gånger. Från att först var ett eget bolag så blev de uppköpta av Yahoo 2013 och sen så köpte, så köpte Verizon dem av Yahoo 2017 och gjorde dem till en del av Oat Så de har ju hamnat liksom in i en stor organisation nu. Och Det här är intressant ur perspektivet vad det är för innehåll på Tumblr. För att den har ju haft lite svårt att, som sagt, hitta sin, hitta sin roll. Va? Den är inte riktigt ett socialt nätverk, även om det finns mycket community tjänster där. Det är inte riktigt en, en fullskalig bloggplattform som, som Wordpress till exempel. Men vad de har haft är att de har haft en väldigt öppen innehållspolicy. Den har varit väldigt förlåtande. Man har över tid skruvat till det här med, med att, eh, att vuxeninnehållet bara syns som du uttryckligen har sagt att du vill se det, man håller tillbaka det från sökresultat och så vidare. Men det är ett faktum att det har funnits en hel del vuxeninnehåll på, och kontroversiellt material kan vi säga, på, på Tumblr. Eh, Tumblr har själv sagt att någonstans mellan 2 och 4 procent av, av trafiken eller av innehållet, jag vet inte, har man då kategoriserat som vuxeninnehåll. Och det är lite ovanligt om man amerikanska mått mätt att man, man tillåter det här. Men det har ändå tuffat på och, och Tumblr har spelat en stor roll för grupper i samhället som har svårt att hitta andra publiceringsplattformar. Och det här är viktigt, det måste vi ha med oss här nu när vi tar nästa steg i den här tankevändan. För det som hände det är att från tid sedan så var det en skandal runt Tumblr. Det som inte fick lov att hända, det hände. Någon hade lyckats smyga in barnpornografiskt innehåll där och det blev på goda grunder en, en, en liten pr-skandal runt det här och, och Tumblr har liksom lovat bot och bättring då. Men vad som sen händer då det är att, att man liksom ifrågasätter hela sin policy. Och nu har man då bestämt att den 3 december så gick man ut och sa att, att från och med här lite senare i december så kommer man helt enkelt då, att förbjuda vuxenmaterial. Som vanligt då med undantag för det man betraktar som konst och, och, och amningsbilder, plastikoperationer, och så, alltså så rekonstruktionsoperationer och så vidare. Så, så det finns en serie undantag som vi känner igen ifrån andra plattformar men grunden är inget vuxenmaterial, inget pornografiskt material för att tala klarspråk. Och det här är då problematiskt med tanke på de, de grupper som har hittat lite grann en, en, en en säker plats kan vi väl säga, en safe haven här på Tumblr. Och det, det blir så tydligt, vi har, ett, vi har ett svenskt exempel på det här, en, en kille som heter Adrian Malmgren som är en eh, serietecknare och en transaktivist. Han skriver så här, Tumblr har bestämt sig för att plocka bort allt på sajten som de klassar som pornografiskt för att göra sajten inom citationstecken mer välkomnande. För det är precis så de har beskrivit det. Det betyder bland annat att de flaggar poster med hashtaggen trans som olämpliga. För att ordet trans, enligt dem då tydligen anses vara en fetisch och inte en grupp levande, kännande människor. Han, Adrian, taggar alla sina seriesidor med ordet trans. Samtliga inlägg. Och, och det här, det är inte, inte pornografi, det är inte, det är inte ens vuxenmaterial, utan det är, det är serieteckningar och Alldeles oavsett Adrian Malmgren så är det ju någonting som, som vi måste vara överens om är otroligt trasigt när man då fortsätter tillåta vit maktmaterial och, och, och hatiskt material överhuvudtaget. Men bara för att det är taggat med, med trans så förbjuder man då plocka bort det här materialet. Elsa Dunkels har skrivit så bra om det här och hon säger, ett av många allvarliga problem med innehållsfilter. De bygger på värderingar och eftersom normbärarna har mest makt över utvecklingen så kommer deras värderingar eller kunskapsbrist och eller kunskapsbrist vara det som definierar olämpligt. Det här är ett jättebekymmer. Vi har sett, Stockholms stad har, har något innehållsfilter i, idag som, som vi i somras här upptäckte bland annat blockerade sajten save Alltså en sajt som ska, <laughs> som ska handla om just hur vi ska rädda vårt internet. Ja den blockerade man gladeligen och, och sen sa man i efterhand att ja men det var ett misstag och så skulle man rätta upp det. Men vi kan ju inte hålla på så här. Vi måste förstå att allting det blir så tydligt i det här fallet hur otroligt svårt det är att arbeta med den här sortens filter. Så länge vi inte ligger ute i den extrema kanten av innehållet, att vi faktiskt har möjlighet att låta människor titta på det här och värdera om filterna har rätt eller inte. Men i det här fallet, med en sån här svepande begränsning där man till exempel letar efter ordet trans, det kommer att slå otroligt fel. Jag, har ingen som helst ambition eller, eller tro på att vi kommer att få Tamblo att reversera det här beslutet. Men vi kanske kan påverka Stockholms stad att, att sluta med filterdumheterna. Vi kanske kan påverka fler framåt att fundera ett varv till på vad är det vi gör när vi stoppar in de här filterna? Vems värderingar är det som kommer att styra? Hur hanterar vi gråskalorna? Vilken värde är det vi vill ha på internet helt enkelt? Det här behöver vi fundera på, aktivera oss i och faktiskt se till att inte bara gå på den här ursprungliga magkänslan utan som vanligt när jag pratar med flytta upp det här i huvudet och fundera på gränsdragningar, vad är det vi kastar ut och så vidare. Tusen tack för att ni hänger på. Det här var En sak idag med mig Joakim Jardenberg. Vi ses imorgon igen.